gullöken. Börja med att skära bort den håriga snutten på undersidan. Sen så arbetar du från det snittet ner mot dig. När du har skalat löken, spara den här snutten. För den gör så att löken håller ihop sen när du ska skära den. Dela löken i två bitar så att den vilar på en stadig bas. Sen lägger du snitt i löken, men inte hela vägen in till andra sidan. För att det gör att det blir mycket lättare att skära den. Så vilar du kniven mot knogarna och sticker in fingertopparna så att du inte skär dig. Går över på ena sidan, sen åt andra hållet också så att du får fina kuber av löken. Hela vägen tills du kommer till snutten på andra sidan här. Och då går du bara runt den. Sådär, så har du tagit vara på hela löken. Den här lilla biten får vi tyvärr slänga.